ganska många medlemmar från Elimkyrkan också. Så att det är vi väldigt glada för, och vi är väldigt glada för att få vara här. En kämpande tron är temat idag, och Bob Dylan har skrivit en gospel om att det är nåden, Guds frälsande nåd, som håller genom livet i alla omständigheter. Den heter på engelska Saving Grace. Och den säger, oavsett vad som händer, jag kommer att dö en gång. Det finns många svårigheter här i livet, men jag vet att Guds frälsande nåd är det som kommer att bära mig genom allting. Let's go.